står här alltså med Umeås tränare Maria Bergqvist efter hemmapremiären och 3 poäng. Hur känns det? Ja, det känns väl jättebra att vi fick med oss 3 poäng och stundtals fungerade spelet väldigt väl. Vad sa du något speciellt där i första halvlek? För det kändes ju som AIK hade tagit över spelet där i slutet av halvleken. Ja, men de satte en hög press på oss och vi klarade inte riktigt av att bara gå ur den. Så att det gjorde vi mycket bättre i andra. Att vi blir lite effektivare och tittar lite längre så att de inte får pressa fast oss. Och Emmy Allanen där, målskytten, vad säger du om henne? Ja, men hon är klockren i sitt avslut. Hon är duktig framför mål och hon är duktig på att ta löpningar framför mål. Så att det var väl kul att hon fick sätta den. Väldigt snabba och bra omställningar från er också. Var det en klar matchtaktik som ni siktade på? Nej, men det var väl lite som matchen utvecklade sig, men sen flyttade vi upp Hanna Sandström på topp. Hon är en kvickspelare, så då får vi lite mer djupledsspel och vi visste att vi hade medvind i andra. Så, att... Så totalt sett, vad vill du ge för betyg i matchen 1-10? Oj, en 7a. Ja, vill du motivera det då? Ja, men därför att det finns fortfarande en del i spelet som vi kan utveckla, men vi gjorde en väldigt bra match och en bra kämpainsats. Ja, stort grattis och tack så mycket. Tack så mycket.